Ni bara orkar ungefär som det händer något bra här framme. Vi testar! Ni här var inte riktigt med. Vi testar en gång till. Kom igen! Här klappar de till och med händer. Okej. Vi testar. Vi gör så här. Jag kastar upp... Oj, det var ett träd där. Jag kastar upp den här i luften. När den åker upp, då jublar ni. När den kommer ner på snöret, klappar ni händerna. Vi testar! En gång till! Högre!